Välkomna till ännu ett avsnitt av Pedagogiska magasinet. Mitt namn är Andreas Holmgren, er vägvisare i det pedagogiska landskapet. Idag gästas vi av en annan Andreas som kommer att dela ett pedagogiskt minne med oss. Varsågod och börja. Ja, jag tänkte berätta om första gången jag gjorde praktik som lärare. Det var i Umeå i en lågstadieklass, klass 1. Och det här var en ganska livlig klass. Med mycket spring och många elever, de var väl uppemot 30 stycken. Och som praktikant, första praktiken, man var ju lite nervös för att barnen kanske inte skulle lyssna riktigt. Ja, det var man. Men när jag kom dit så visade sig att det skulle gå bättre än jag hade. Hallå där, vad håller du på med? Måste ju låta honom berätta hela sitt pedagogiska minne. Hur ska vi annars kunna få den här examinationsuppgiften godkänd? Dessutom har du glömt lägga in den här startbilden som skulle vara bearbetad i ett bildbehandlingsprogram. Ja, men då får jag fixa det nu då istället. Sådär, ja, då var det klart.